Adam, ni vann precis SVC 2012. Stort grattis. Vad har du att säga om finalen? Ja, det var en bra final för de som kollade. Speciellt Crane, det var väldigt jämnt, 16-14. D2, vi körde över dem jävligt hårt där. Det var inte så mycket mer att säga om det. Jag tror bara det var en bra final liksom. Det var... När ni körde första kartan och gick in i andra, vad surrade runt era huvuden då? Vi var jävligt fokuserade, liksom. Vi tänkte 0-0, även om vi vann första kartan stort och vi spelade bra även första train-sidan där. Men vi tänkte ändå, liksom, vi har inte vunnit den liksom, så vi fortsätter kämpa bara och så det är... Nu kör det bara. Om du jämför den här vinsten med era tidigare vinster, jag vet inte, går det ens att jämföra? Nej, alltså det här är ju första major-titeln vi vinner, så att det här är absolut den största vi har vunnit. Förra gången vi vann på DreamHack Valencia, det var ju stort på ett sätt, för de var ju bästa Source-laget och vi var ju ändå det nya liksom, topplaget då som hade kommit upp då. Så att den vinsten var också skön, men det här går inte att beskriva i jämförelse alltså. Är det största du vunnit någonsin? Ja, det är det. Alla kategorier? Jajamän. Men nu när ni har fått känna på Very Games i dagsläget, nu har de fått träna in sig och spela spelet, märker ni att de har utvecklats? Det är svårt att säga. Jag känner inte så mycket skillnad på dem nu jämt emot DreamHack Valencia. Jag tyckte inte Kenny var så dominant kanske. Jag tyckte kanske de andra har tagit kapp lite, men alltså, de kändes ändå ganska stabila som lag tycker jag ändå liksom. I alla fall på train. Men ja, det ska bli kul att möta dem på DreamHack i Jönköping. Det här är ju din första ESVC-titel, men när man kollar på Forest och Get Right så har ju de vunnit förut. Har ni pratat någonting om hur den här titeln kanske skulle vara större än deras tidigare titel? Nej, vi har inte pratat någonting om det, utan menar, vi försöker inte tänka så långt innan liksom, utan vi tar lite som det kommer, men jag tror också att de tycker om det här väldigt mycket liksom. Jag tror på ett sätt att de tycker, jag vet inte om de värderar det högre, men högt i alla fall. Jag får avsluta med en klassiker och måste ju fråga, vad händer ikväll? Det blir lite alkohol och så antar jag. Flyger hem ganska sent imorgon så man kan ju ta sig några bira. Stort grattis, ha det kul på scenen nu. Ja, tack så mycket. Tack.